God eftermiddag. God eftermiddag. Välkommen till Mellan en tomatplanta. Idag är det fredag. Idag är det fredag. Det är grejer. Ja, jag sitter här och softar i mysiga gråhuset. Ja. Tagit en kopp kaffe och tänkte svara på tre frågor. Precis, för det är det vi gör här på Mellan en tomatplanta. Vi svarar på tre odlingsrelaterade frågor. Yes, det är alltid lika kul. Alltid lika kul. Vi hoppas att ni också tycker att det är alltid lika kul. Vi har ju samlat in tre frågor idag. Mm. Eller vi stal dem från internet. Ja. Det är same, same. Ska vi tar dem uppifrån och ner, tycker jag. Mm. Om man ska förodla tomat. Mm. Räcker det då, skulle du säga, med 12 timmars ljus för att de inte ska sticka iväg? Vad är det som gör att en liten sådd sticker iväg egentligen? Och när vi säger sticker iväg så menar vi att den blir ranglig Lån och spinnig. Sådär, ja, precis. Nej, jag skulle inte säga att det räcker med 12 timmar, men det är egentligen inte bara timmarna som gäller, utan det som är ju ljuset i relation till värmen. Mm. Det är väl egentligen det korta svaret på denna frågan. Så har man väldigt varmt i rummet, då får man ha mer ljus, och har man lite svalare i rummet så kan man klara av med lite mindre. Men tomat av lag vill ju ha mycket belysning. Yes. Så att jag skulle ju nog vara kanske snarare upp på 6-8 timmar. Om man tittar på timmarna rent så. Vegetativ tillstånd är någonstans mellan 16-20 timmar. Mm. Och det, du kan lägga det där om du vill, så får du ännu mer kompakta. Men det som Niklas säger, att desto varmare det är, det som är ljus, måste jag för att kompensera den höga värmen. Och är det lägre temperatur så kommer det bli mer kompakt. Mm. Så det är ett sätt att få mer kompakta plantor. Så att du kanske har hyfsat ljussvagt och 12 timmar om det är tillräckligt svalt. Men det växer långsammare. Ja, mm. Precis. Och det är hyfsat tidigt att så tomater om man ska ha dem inne. Så det kan inte göra någonting. Nej, det kan inte göra att de växer långsamt. Börjar de nu och så dina tomater för att ha dem ute sen, då gör det ingenting att de växer långsamt. Nej. De hinner med det ändå. Precis. Den andra frågan, och detta är ur ett hydroponisk kontext nu. Så hydroponik är ju när vi odlar utan jord. Och när man ska, frågan är, kan man ta fram en egen näringslösning för hydroponisk odling? Och jag skulle vilja säga att det kan man absolut göra. Och jag såg i några kommentarer att det var förslag på nässelvatten bland annat. Och jag själv gjorde nyligen ett försök med nässelvatten och hydroponisk odling. Och det gick alldeles utmärkt. Men. Det är ju en illaluktande produkt. Är det en organisk produkt, oavsett vilket organiskt ursprung den har, så behöver den en yta för etablering av mikroorganismer och syre. Precis. Ja. För annars kommer du börja lukta. Du kan inte ta och lägga dig en passiv DVC-kratkelåda och hoppas på det bästa. Det kan du ju, men det kommer lukta, och förmodligen kommer du få rotröta ganska kvickt på och inte speciellt glada växter. Nej. Så att du behöver någon form av substrat och ett syresatt eller cirkulerande vattenflöde. Ja, man skulle säga det lättaste sättet att lösa det på, det är ju att använda ett ebbflodsystem eller en fönsterodling. Så får du cirkulationen, syresättningen, och du kan använda en ekologisk näring. Men man ska ändå vara försiktig med kloggning, helst om det är en organisk produkt. Så att sila den rätt så ordentligt innan du tillsätter den i så fall. Men kör på, nässelvatten fungerade alldeles utmärkt, tyckte jag. Jag skulle vilja säga att bland de olika sammansättningarna man kan pröva så är nässelvatten en av mina favoriter. Så testa jättegärna det. Kanske får vänta lite nu. Det är inte så mycket nässlor. Men nässelvatten kan ha lite skis. Ja, och vi kör ju faktiskt nässelvatten här ute i vår utomhus hydroponisk odling, som nu för övrigt har fryst. Så att det är inte helt lätt. Men så ja, det kan du göra. Men tänk på det. Och vi har en längre artikel om det på hemmaodlat.se också. Tänk på det, att om man gör egna recept så är det ju rätt bra om man håller lite koll på sina växter mer frekvent. För att se om man då får eventuella näringsbrist. Mm. Så att man inte bara lämnar vind för Nej.
Den sista frågan, också en trevlig fråga. En lyckligt lottad människa har fått trädgård och växthus. Yay! Yay! Och har man då aldrig odlat innan så kan det vara så här, gud vad ska jag börja med? Och jag tyckte det var ett kul fråga, vad om du skulle rekommendera en nybörjare som aldrig odlat innan att börja med någonting, vad? I en trädgård. Ja, eller i ett trädgårdsland. Mm. Alltså tänk friland eller bäddar och så ett litet växthus, vad skulle du rekommendera? Ja, jag skulle nog, antingen så hade jag börjat köpa potatis eftersom det är en ganska kul, det är ganska mysigt att ha sina egna potatisar. Ja, lite mat av det också. Ja, men precis. Men jag skulle nog ganska så börja med en örtträdgård, alltså börja med smaksättarna. Skapa en liten yta för det till exempel i växthuset. Så tomat är ju trevligt, tycker jag i alla fall. Och det är inte speciellt komplicerat. Nej. Så att i växthuset hade jag nog kört någon tomat eller så. Mm. Jag hade nog, jag hade absolut valt potatis också som Niklas sa. Och är det inte allt för styvlig jord så hade jag också kört exempelvis morötter. Det är också väldigt trevligt och kul och enkelt att lyckas med. Helst när det är ny jord så har du inte så mycket problem med morotsfluga och sånt heller. Bönor, ärtor som klättrar, också jättetrevligt inslag. Gärna blanda ut det med lite kanske sommarblommor. Också väldigt lätt att odla. Sommarblommor är jättelätt. Bönor väldigt lätt, potatis lätt. Och sen som Niklas har stått inne på, alla sådana här smaksättare är också hyfsat lätta faktiskt. Så att... Bara kör på där. Vi har ju haft en hel del jordärtskocka. Och gillar man den så är det en av de absolut lättaste man kan odla också. Ja, den växer ju som jordärts med. Ja. Den har ju verkligen... Mm. Ja. Rabarber tyckte vi också var så lätt ju. Får man väl ändå säga. Nu ska vi väl faktiskt erkänna det att vi har bara gjort en säsong. Och vi vet inte om den kommer tillbaka. Klart den kommer tillbaka. Nästa säsong. Det gör den. Så att vi kan inte vara först. Vi fick i alla fall väldigt mycket... Massvis med rabarber. Ja, det fick vi. Så att, och när det kommer till växthuset så håller jag med Niklas. Tomater är väldigt tacksamt. Mm. Du kan även pröva någon gurka. Också jättemysigt att köra. Gurka, tomater, sådana här klassiker som man vill ha hela tiden. Vill du testa någonting lite mer exotiskt så physalis. Den växer också väldigt kraftigt och är en rätt rolig, annorlunda växt som jag brukar köra också. Hålla borta från kivanen. Ja, den är farlig. Den tar över hela växthuset i så fall. Så att, några små tips vad du kan pröva dig fram med. Tre bra frågor. Mm, som vanligt. Ja, det tycker jag. Hur gör man om man vill ställa en fråga då? Ja, man helt enkelt hashtaggar mellan en tomatplanta i våra sociala medier. Hemmaodlat, grovhuset. Ja, ställer sin fråga där. Ställer sin fråga där. Så snappar vi upp den. Vill man ha och svara på den i detta forumet så hashtaggar man mellan en tomatplanta. Annars så kan den, kommer den säkert med så småningom. Men, och det är bara tune in nästa fredag. Tune in nästa fredag. Ha det gott. Ha det gott.